18-årig tjej döms i tingsrätten för grovt förtal efter att ha pekat ut en jämnårig kille som våldtäktsman med hjälp av emojis på TikTok. Det var i september 2021 som tjejen la upp ett klipp med texten "En gång en våldtäktsman, alltid en våldtäktsman, eller hur?" tillsammans med 4 olika djur-emojis. Hovrätten menar att hon i för sig inte skrivit ut killens namn, men att de första bokstäverna i de olika emojisarna bildar killens förnamn och att det är ett sätt för att peka ut honom. Åklagaren ska ha tryckt på att tjejen hade närmare 50 000 följare, att klippet ska ha fått omkring 500 000 visningar och att killens namn ska ha blivit utskrivet bland kommentarerna. Försvaret pekade bland annat på att det har förekommit en tidigare brottmålsprocess kring killen, men det tyckte rätten saknade betydelse då det bara gjorde tydligare vem tjejen syftade på. Domen landar på ungdomstjänst och tjejen ska även betala 30 000 i skadestånd till killen, rapporterar P4 Göteborg.